Detta att det var en sällsynt blomma i Sverige borde teoretiskt sett göra det lättare att spåra just detta exemplars ursprung. Men i praktiken var det en omöjlig uppgift. From 9 to 5, I know it's baking. Det handlar om allt från några enstaka till flera hundra blomentusiaster med tillgång till frön eller plantor.